Vilka är nycklarna för att lyckas trotsa oddsen och vända en skola i kris? Rektor Semira Wikström vet. Under bokmässan deltar skolledarprofilen i ett seminarium där hon delar med sig av hur ett prioriterat arbete med elevhälsan la grunden till att ta Visätraskolan ur krisen och till att bli en av de mest välfungerade skolor som Skolinspektionen har sett. Berätta, hur gick det till? Ja, det är ju en jätteresa såklart, och det är ingenting som man gör så där på över en vecka eller så. Men jag tänker väl att det finns några saker som ändå har varit liksom avgörande i det här arbetet. Framförallt så är det personalgruppen. Utan personalgruppen så hade vi ju inte lyckats med det här överhuvudtaget, utan alla var liksom med på att det här arbetet behövde göras. Så personalen. Sen skulle jag säga att inledningsvis en kartläggning för att förstå verksamheten, vad behövdes göras, vilka styrkor, vilka utvecklingsmöjligheter fanns det i verksamheten, och framförallt då att få med sig hela personalgruppen i det här kartläggningsarbetet. Varför var satsningen på elevhälsan en så viktig del i förändringsarbetet? Men det är ju viktigt. Alltså när jag började här så var det en skola med väldigt låg trygghetssiffror. Det var många elever som upplevde att skolan var väldigt otrygg. Låga kunskapsresultat. Så blir ju elevhälsan en så viktig del i det här arbetet. För det handlar ju om att fånga upp eleverna i ett så tidigt skede som möjligt för att kunna sätta in rätt insatser och så vidare. Och vår satsning var ju framförallt att vi tillsatte en biträdande rektor med ansvar för just elevhälsan. Han arbetar 100% med bara fokus på elevhälsan. För att för mig som rektor så ska jag liksom ha det här övergripande perspektivet, helikopterperspektivet. Men elevhälsan hos oss här på Visätraskolan krävde så mycket. Och därför behövde vi göra den här satsningen. Och därför pratar vi också om just en prioriterad elevhälsa. När skolvärlden träffade rektor Semira 2019 berättade hon att tryggheten och trivseln hade ökat, personalomsättningen hade minskat och andelen behöriga lärare hade ökat från 67% till 89% under 6 år. Samtidigt hade elevresultaten höjts. Berätta, hur ser det ut idag? Alltså, de har fortsatt att höjts. Jag skulle säga att vi är i princip samma personalstyrka som det var. Jag menar, det är klart att det sker några förändringar varje år, men inte liksom något jätteomfattande. Trygghetssiffrorna har ökat. Våra sexor gick i år ut med tidernas högsta meritvärde på Visätraskolan. Hej! Så att det går åt rätt håll. Och jag tror att det här handlar om att vi ger oss inte. Det har varit fina resultat nu i några år. Men vi vill hela tiden lite till. Och det vill vi tillsammans. Det är inte bara jag som drar i det loket, utan det är vi alla som gör det tillsammans. Avslutningsvis då, vad är ditt bästa tips till de skolor som vill gå i Visätraskolans fotspår och resa sig mot alla odds? Alltså, mitt tips för att vara så där lite säljer då är faktiskt att köpa vår bok Elevhälsa i praktiken, hur gör vi? Och använda den kollegialt, för där finns det många frågor som man kan använda som diskussionsunderlag. Där man kan hur man startar upp arbetet tillsammans. Där, det liksom, där man får med sig personalgruppen i det här. Och att det liksom inte ska vara isolerade öar, utan att vi ska göra det tillsammans. Där vi liksom kan få arbeta med att sammanfatta en vision till exempel. Och hur ska vi arbeta för att implementera den här visionen i hela verksamheten, så att både personal, elever och vårdnadshavare vet vad det är vi vill med verksamheten. Men också att man liksom, vad ska man säga, apropå det här med kartläggning då, att man kanske tar ett steg tillbaka och granskar sin verksamhet och funderar på vad är det vi gör som är bra som vi kan göra ännu bättre, och vad är det som inte riktigt funkar så bra. Där finns ju, Skolverket har ju många olika sådana här också kartläggningar som man kan använda sig av. Senast nu kom de ju ut med en kartläggning riktade i arbetet med vårdnadshavare till exempel. Jättebra verktyg att använda sig av.
Och att faktiskt ta enkäter och sånt på allvar. Att liksom inte sopa bort det på något sätt. Att oj, det blev dåligt resultat. Ja, vad gör, spelar roll. Det var bara en enkät. Det var bara så här och så här. Utan att verkligen ta resultaten på allvar. För att hela tiden se, okej, hur gör vi nu då? För att det ska bli bättre nästa läsår. För att det handlar ju hela tiden att om goda resultat betyder ju ofta då, framförallt när man tittar på trygghet och trivsel, så har man ju då en elevgrupp som mår bra. Och för att eleverna ska må bra så måste vi ha en personalgrupp som mår bra. Så allt hänger liksom ihop.